Alla! Ja! Alla! Rumänien, alla! Ja! Vad ska du göra ikväll då? Ja, men du vet det är bara att ta telefon och säga jävla slimmedel arsenik, då jävla namn, ring till polisen och då kommer Addo! Ja! Ja! Har du ingen kvinna ikväll då? De väntar på knullning. Absolut.